Hej, hej. Tjena. Coolt hår. Tack. Berätta lite om dig själv. Jag heter Vilma, jag är 16 år, bor i Eskilstuna, går i skolan. Tycker väldigt mycket om musik. Jag gillar din image. Hur fixar man såna här? Är det flätor eller dreadlocks? Vad är det för något? Det är rastaflätor. Det gör man. Men de, är det ditt eget hår som de har? Vad har de gjort? Det är mitt egna hår, fast de flätar med sånt här afrohår. Ah. Det är där mitt hår gick alltså. Så du ska sjunga eller rappa? Nej, jag ska sjunga. Gjort en version av en hiphop-låt. En egen version. Ah, nice. Vilken låt? Den heter Leila. Leila. Okej, okay, nice. Får vi höra? Vart har du varit hela mitt liv? Du gör mig dum utan logik. Fått psykos och massa panik. Mamma sa aldrig att du skulle ta sån tid. Nej, ej, ej. Du vet det handlar om musik. Säg till din baba snart jag rik. Vill du till himlen ta dig dit? Bara du och jag för evigt i vårt egna paradis. Svär jag skiter i, låt dem snacka. Det är ändå oss som de back. Du glöden i min fackla, mitt ljus när allting blir svart. Så pass på alla de andra, låt oss skapa kontakt. Har aldrig varit för att dansa, men det är någonting med att Leila, Leila, Leila. Ja, tack. Jag tyckte det var lite synd, för du stannade på nästan samma noter genom hela låten. Så det är svårt att höra ditt register. Om du ska jobba med det här så måste du ha betydligt mer röst. Och ta tag i det. Men tack ska du ha. Ja, tack så mycket. Tackar. Ha det bra. Tack.